Zlatan, du spelar från start till morgon. Hur är känslan? Jo, det känns bra. Man vill ju alltid spela, så att det ska bara bli jävligt spännande. Du har suttit mycket på bänken här nu på sistone. Hur känns det nu att få komma in och spela från start då? Nej, men man är ju alltid förberedd. Även när man sitter på bänken så är man förberedd på att allt kan ju hända. Liksom. Så man förbereder sig alltid som man ska spela. Så att på själva uppladdningen är ju densamma. Så att när jag kommer ut där så är det bara att köra. Det är en väldigt viktig match för laget. Ja, det är det. Det är ju seger som krävs, helt klart. Och vi måste ju gå för vinst. Så att ja, det är bara seger som räknas. Hur känns just den situationen? Nej, jag tror liksom att alla är väl förberedda. Man vet vad som gäller, men samtidigt får man inte tänka för mycket på vad det är, utan vi måste bara gå ut och prestera och se det som en match som vi bara måste vinna. Hur har det sett ut under uppehållet? Jag tycker det har sett bra ut. Det har bara varit bra träning på träningarna hela veckan och att funkat jävligt bra, så att jag tycker det har sett bra ut. Så ut som att det kan bli en liten offensiv uppställning imorgon. Vad tycker du om det? Nej, som sagt, vi måste ju gå för vinst och vi har testat den uppställningen här på träningen under veckan och det har funkat bra, så det ska bli intressant att se. Hur ska vi vinna imorgon? Nej, genom att alla är beredda att lägga ner det här jobbet, lägga extra och göra det. Och att vi jobbar som ett lag under hela matchen, så ska det nog gå bra.